Ja. Ja, men ute är det tre fortfarande. Jag vet inte. Jo. Tills bussen kommer där bortifrån. Ja, där bortifrån. Ja, där bortifrån. Kan vi gå och peka där så folk ser. Där bortifrån, va? Och vi ska åt andra hållet. Alltså. Det hållet. Ja. Ja, 3 minuter. Ja. Fan. Och kallt är det. Kallt som helst. Ja, titta här. Det är is. Ja, is. Is, ja. Tappar. Istappar. Ja, det är ja, jo. Men det är ganska is, men det är lite grus. Ja, har du grusat?